Då ska vi, se. vi antar att stammen lever i ett område som efter en tid innehåller 800 djur. Hur lång tid tar det för stammen att växa till detta antal enligt de olika modellerna i A? Så Jag börjar med att skriva svar. här. Och så skriver jag sen då. Eh, på något sätt vill jag bara göra det enkelt för mig och skriva det här. Så Jag skriver linjär modell. Och så kvadratisk modell. Och så sen exponentiell modell. Sådär. Och jag löser det här grafiskt. Så jag går till meny och så går jag till menyval 5 här för grafiskt. Och så sen vill jag lösa då när till exempel det här högersidan här är lika med 800. Den här är lika med 800 och den där är lika med 800. Så jag börjar med att skriva 800 där. Och så skriver jag in min första funktion 52,3 gånger x plus 37,8. Sen kan ju det här ta ett antal år så jag trycker shift och menyval F3 och så tar jag från 0 år till kanske 30 år. Sådär, jag vet inte. Det kan ta ganska lång tid. Det kan ta kort tid. Och så sen så tar jag och trycker dra på det här. Och då ser jag att den röda stack iväg direkt så jag trycker Shift och så trycker jag zoom. Zoom-auto så får jag det här inzoomat. Och när då den här horisontella linjen som är 800 skär den här Linjen. Där har jag 800 individer. Så jag tittar på skärningspunkten. Så G-solv och intersekt. Så får jag 14,57. Så jag kan säga ungefär 14,6 år. För det här. Och så går jag tillbaks. Och så byter jag ut min röda mot nästa. 10,75. X i kvadrat. Plus 20. 0,05 x plus 48,55 Sådär. Och så gör jag samma sak igen. Jag väljer Draw Och eftersom att jag redan har skalat så får jag en skärningspunkt här. Jag hade tur så jag trycker skift och så sen G-solve och så väljer jag Intersect igen. Och då får jag 7,48 år på nästa. 7,48 år. Och så sen tar jag sista. Tar upp. Byter 48,85 gånger 1,623 upphöjt till X. Sådär. Väljer draw. Tittar på skärningspunkten. Intersekt. Så tar det 5,77 år. Så 5,77 år. Sådär. Här har jag då antalet år enligt modellerna. Man kanske skulle ha avrundat det här till 7,5 år och det här till 5,8 år och bara haft en, decimals, en decimal här i alla de här tre svaren. För att göra det lite snyggare kanske.